morgon. God morgon och välkomna till veckans språkpromenad på lätt svenska. Jag pratar lätt svenska. Easy Swedish. Och ni skriver kommentarer. God morgon. God morgon. Idag är det lördag. Den 3 februari 2024. Vädret är fantastiskt, som det brukar vara. Exakt. Solen skiner där borta. Solen skiner. Det är fint väder. Det är jättefint väder. Himlen är blå. Himlen är blå. Det blåser inte. Nej, det blåser inte. Det regnar inte. Det snöar inte. Solen skiner. Det är plus 5 grader ungefär. Plus 5. Och det är plus 5. Det är inte kallt. Snön smälter. Snön fortsätter smälta. Titta här. Nej, inte där. Här. Det finns inte mycket snö kvar. Det finns lite snö. Lite snö, lite här och där. Lite snö. Men här till exempel är all snö borta. Snön är borta. Förra lördagen. Nej, det är inte halt. Det är inte halt på vägarna. Det är nu helt okej. Det är plus 5, så det är inte. Vet ni vad? Förra lördagen hade vi live här i Sigtuna. Och jag tappade bort min handske. Kommer ni ihåg det? Jag tappade bort min andra handske. Eller min handske. En handske har jag i ryggsäcken. Jag har den kvar här. Och en annan, den andra. Vad har jag gjort? Jag tappade bort min handske förra lördagen. Och förra söndagen, så för en vecka sedan, kom jag tillbaka till Sigtuna och letade efter min andra handske. Jag letade överallt, och jag har en video om det. Och jag hittade inte. Jag hittade inte min handske. Sen var det många av er tittare som tittade noga min live. Och hade några idéer. Var kan min handske vara? Så jag tänkte också, var kan den vara? Jag har inte köpt nya handskar. Det är varmt nu, så jag behöver inte. Det är varmt. Och jag är här igen. Titta, vid biblioteket. Jag kom hit kanske 5 minuter i 10. 5 i 10. Klockan 10 börjar liven. Jag kom hit 5 i 10. Sen, vet ni vad jag har hittat? Ni förstår väl, eller hur? Helt otroligt. Nej, inte titta på mig så. Så det här är biblioteket. Och kolla där borta på bänken. Är det sant liksom? Titta där borta, det är en bänk. En bänk. Och där ligger det något. Jag var chockad. Jag kan säga, jag var chockad. Titta, där är bänken. Och på bänken ligger. Det här är min. Ja, det är min handske. Titta. Det är min handske. Den bara ligger här. Jag var helt chockad. Alltså, jag kom till biblioteket. Eller jag kom hit
5 i 10. Och så tittade jag på bänken och jag blev alltså chockad. Förstår ni? Jag blev chockad. Den ligger där. Grattis, tack så mycket. Så den, jag tror att jag tappade den här någonstans vid biblioteket. Här någonstans. Och ja, så någon har hittat min handske och har lagt den där. Åh, kolla. Den är helt blöt. Den är blöt. Det regnade under veckan. Det var snö. Så den är blöt. Men det är min handske. Åh. Halleluja. Eller hur? Vad ska jag göra nu? Så den handsken, den var inte på biblioteket. Men det var utanför biblioteket. Den låg här någonstans. Och så en trevlig, snäll människa har lagt den på bänken. Mm-hmm. Ja, äntligen. Alltså jag blev, ni förstår. Jag blev mycket glad. Mycket. Det blev en så stor grej. Eller hur? Så jag har, alltså det här är min blöta handske. Och det här är min andra handsken. Det här är min höger. Den som jag hade. Och jag tappade min vänstra handske. Vänster. Så nu är de tillbaka. Oh, vad glad jag blir. Vad behöver jag för att bli glad? Hitta min handske, min gamla, förstår ni, gamla. Den här handsken är 4 år gammal. Finns det hittegodsbyrån här i Sigtuna? Det måste det vara, hittegods. Men inte handskar, jag tror inte att någon... Okej, okay. Ja. Det är så otroligt, man är på riktigt. Vet ni vad, vi ska gå till biblioteket. Jag måste bara lämna tillbaka den här boken och så vill jag låna ett par böcker, uttalsböcker. Så jag måste logga in. Jag ska se nu. Inte logga in, jag måste trycka in min PIN-kod. Så, enter. Dörren är öppen. Så öppnar vi dörren. Så jag måste lämna tillbaka den här språktidningen. Jag är klar med den. Jag har läst den. Så jag lägger den här på bordet. På bänken och lämna. Tryck på skärmen för att välja funktion lämna. Så den ligger där. Och återlämning. Språktidningen. Återlämnad. Ställ på vagnen. Ställ på vagnen. Det där är vagnen. Så jag ställer den där. Eller lägger. Jag lägger. Titta. Boken står på vagnen. Eller i vagnen. På vagnen. Boken står. Jag ställer boken. Boken står. Jag lägger tidningen. Tidningen ligger. Ställer, står, lägger, ligger. Vi kikar här lite grann. Finns det några nya böcker? Nej, det är bara gamla. Gamla böcker. Lite om få. Nej, det här ska jag ta. Det är en barnbok. Åh, titta! Serietidning. Den vill jag ta. Det här ska jag ta. Mm-hmm. Det blir bra. Eller hur? Nu går vi och hittar den boken som jag... En trevlig berättelse. Ja, jag håller med. Jag gillar sådana berättelser. Tappa bort och sen hitta. Då ska vi se. Jag vill låna de här två böckerna. Jag ser dem direkt. De här är bästa. Jag måste nog köpa kanske dem. Läsning på flera nivåer. Vad är den? Ska vi kika lite? Läsning. 7 berättelser
om kärlek, sorg och saknad. Ensam är värd. Det var intressant. Den kanske kan jag också låna. Texter och läsförståelse på två nivåer för språkintroduktion och SFI. Det är mycket text. Frågor och diskutera. Det var en bra. Men jag ska låna det nästa gång. Jag har inte tid med den. Den är bra, men vi tar den nästa gång. Så där ja. Och det finns också läsning på flera nivåer. Bok 1. Jag blev nyfiken bara. Förlåt mig. När jag hamnade på biblioteket som ville läsa allt. Språkintroduktion och SFI. Ordlistor finns det också. Intressant. Det är kanske lite kortare texter. Och många frågor. Det var bra. Så ni kan... Eller ska jag låna dem också? Vad tror ni? Ska jag? Var dina elever glada förra veckan? Så många... Ja, men de blir glada varje gång jag kommer med en bok. De här ska jag låna, de två. De är bästa. Inte bästa, men de är jättebra. Så jag vill träna uttal med mina elever. Så jag studerar själv. Jag tittar hur man kan träna uttal. Då ska vi se, låna. Där ska jag lägga mitt kort. Så, bra. Nu ska jag trycka min kod. Och jag har lånat. Hör och härma boken. Gröna och röda. Bra, bra, bra. Och sen avsluta med kvitto. Där kommer kvittot. Vi kan titta. Då ska vi se. Vi kollar här. Okej. Idag är det den 3 februari 2024. Klockan är 10:12. Lånade idag. Hör och härma, jättebra. Och lånade material, det som jag har hemma. Tappa hakan. Och den ska jag lämna tillbaka den 5:e, ser ni? Jag ska lämna tillbaka den 5:e. Jag kanske kan boka om den. Förlänga lånet. Titta, vad jag ska göra nu. Mina lån. Vi kan titta. Tryck på skärmen för att välja funktion. Mina lån. Jag loggar in. Bra. Det här är det som jag har hemma. Bra. Jag har 3 böcker. 2 böcker är här. De här är 2, gröna och röda. Och sen den här första boken ska jag lämna tillbaka den 5 februari 2024. Låna om betyder en månad till. Jag kan låna en gång till. Jag trycker här. Så, titta. Nu ska jag lämna tillbaka den 2 mars 2024. Jag har lånat om den. Låna om. Ja, det var ju övermorgon, men nu är det en månad extra. Bra, bra. Det är jättebra. Det finns andra människor också. Det finns inte, men biblioteket är ju stängt. Och nu kommer det 2 personer. De ska också kanske lämna boken eller låna någon bok. Men jag lägger mina böcker i ryggsäcken. Så de här 2 böckerna har jag lånat. Och den här boken har jag tagit. Jag har tagit den utan att låna. Jag lånade inte. Eftersom biblioteket skänker bort de böckerna. Skänker bort. Böckerna bortskänks. Man säger skänka bort. Ge bort. Skänka bort.
bortskänks. Böckerna tappar inget. Nej, allt det här är i ryggsäcken. Och fickorna är låsta. Ser ni? Allt är under kontroll. Så, vi går ut. Vi ska gå ut. Här var det ens... Nej. Här är utpassering. Så. Trycker på knappen. Och så går vi ut. Solen skiner. Fantastiskt väder. Jag älskar det här huset. Det här huset ser jättefint ut. Jättefint, jättevackert. Det är gammalt, men mycket fint. Ju äldre desto bättre när det är gamla hus. Var har jag köpt min jacka? Var har jag köpt den här jackan? Jag har köpt den i någon sportaffär. Jag tror XXL. Det finns sportaffärer i Sverige. Många olika. Eller många och många. Olika sportaffärer. Och den här jackan har jag köpt i en sportaffär. I en sportaffär. Man säger har köpt. Jag har köpt den här jackan i en sportaffär. Men om jag frågar när tid. Jag vill fråga tid. När köpte du den? Jag köpte den för 3 veckor sedan kanske. Eller för en månad sedan ungefär. Jag köpte den i början av januari. Jag köpte den i början av januari. Jag har köpt den i en sportaffär. Är det en stege som hänger under fönstret? På biblioteket? Har jag gått förbi något? Eller menar ni det här? Vi kan kolla. Skänka bort många böcker. Ja, biblioteket skänker bort de böcker som inte behövs. Eller de böcker som ingen vill läsa längre. Jag tror det är nödutgång. Nödutgång. Så om det händer något där på biblioteket så kan man evakuera sig här. Man kan gå ut den vägen. Kanske. Eller jo, det är säkert så. Så det är en extra utgång. Och där borta också. Det är väl bra, praktiskt. Så det är ingenting, man använder inte det. Utan om det börjar brinna på biblioteket. Då kan man gå ut den här vägen. Jag menade det vackra huset. Som är granne med biblioteket. Vilket hus. Det är flera. Det finns ett vitt hus. Eller beige. Ett gult hus. Och ett rött hus. Under fönstret på det gamla huset. Mitt emot biblioteket. Bra observation. Okej, jag ser det. Där, det här gamla huset. Och där finns det en stege, exakt. Vad ni tittar noga. Ni tittar så noga. Där under fönstret finns en stege. Den bara hänger där. Stegen hänger där under fönstret. Och där är det en altan. En altan som används säkert på sommaren. Och där borta, det är en ugn, eller hur? Utekök, kanske. En ugn, där kan man grilla,
man kan baka pizza kanske, ser ni? Spis. Vedspis tror jag. Jag ser inte så bra härifrån. Det är en grillplats. En grillplats. Exakt. Om det är en nödstege, det tror jag inte. Det här är vanlig stege. Det hängde en stege på den gamla stugan under fönstret. Ja, det hänger en stege. Det hänger en stege där under fönstret. Det är sant, men vi går vidare. Vad är det för stege, det vet jag inte. Alla tror jag behöver en stege. Någon slags stege behöver man när man har ett hus. De måste städa. Titta, här finns det också en utgång. Här kan man också komma ut. Det står personal. Personal här. Var en bra första bok till läsa om man vill lära sig läsa. Första bok. Det finns inte första bok, andra bok. Det finns många böcker som är lättlästa. Man ska gå till biblioteket och fråga. Lättlästa böcker. Böcker på lätt svenska. De är många. Det finns många böcker på lätt svenska. Och ta flera stycken och läs. Ju fler desto bättre. Åh, titta. Här var det sopsortering. Tidningar, kartonger och allt annat skräp. Så här ser det ut. Så att ingen kan se. Vi fortsätter. Men jag måste gå någon annanstans. Vi går samma väg varje dag. Eller varje lördag. Det är samma. Det är lite tråkigt, eller hur? Så vi får nog svänga höger här. Det finns olika nivåer lättlästa böcker, exakt. Nivå 1, 2, 3. Och man kan välja nivå 1. Nivå 1, då är det steg 1. Den lättaste boken, en lätt bok. Här är en T-korsning, en korsning som ser ut som bokstav T. Och det här är väjningsplikt. Så om jag åker bil eller kör bil så måste jag stanna här och vänta tills till exempel den där bilen passerar. Så jag släpper förbi den här bilen. Väjningsplikt. Vad är det man gör då? Väjer? Nej. Släpper förbi den andra bilen. Är det halt? Kan man halka? Här kan man inte halka. Det är omöjligt. Det är... Titta. Det är så många små stenar här. Det är grus på vägarna. Här är det grus. Här är det ingenting. Jag tror de saltar. Det är salt på vägen. Därför smälter isen och snön. Lämna företräde. Ja, så kan man säga. Lämna företräde. Jag trodde det var väjningsplikt. Så det måste vara ett verb där också. Jag vet inte. Har glömt. Har blivit gammal. Titta, där var det en spegel. Vad var det? Fisköga eller kattöga. Så att man... Jag tror att det är för dem som ska åka köra ut därifrån. Så de kan se om det finns bilar. Om det är bilar. Så de, när de kommer ut därifrån så kan de se om det finns en bil som kör. Det är för säkerhets skull. Säkerheten.
Titta, solen skiner. Det är så fint. Jag älskar promenera när solen skiner. Lämnar företräde. Fisköga. Stor vidvinkel. Nu ska vi gå över vägen. Det kommer en bil. Det är ett övergångsställe. Det är ingen som vill lämna företräde här för mig. Okej, så nu är det tomt och jag har gått över vägen. Det här är ett övergångsställe och man går över vägen. Jag har gått över vägen. Här står det hotellslinga. Hotellslinga, det är flera hotell som ligger här. Ser ni, det är många tips. Man kan läsa nyheter 8 sidor. Det är många som skriver det. Spotify finns nyheter på lätt svenska. Såg ni det? Det är några ungdomar som körde förbi mig i en traktorbil, långsamt gående fordon, traktorbil. Vad är det där? Någon form av stege, jag vet inte. Epa-traktor, ja. Epa-traktor. Fåglarna sjunger, det stämmer. Det är vår snart. Man känner det i luften. Här är det många bilar, så jag hör inga fåglar, men det kanske, om vi svänger, då kommer vi att höra lite fågelkvitter. Stora gatan. Här finns det lite information om fastigheten. Fastigheten, det är hus. Här hänger det en handske. Det är någon annan, en annan person som har tappat. Det är ett barn säkert. En liten handske. Så den ligger här. Du som har tappat din handske. Den är här. Det står Stora gatan 67. Där står det Hamngatan. Kvarter Guldet. Guldet. Fåglarna sjunger. Och man kan säga att man känner våren. Våren kommer snart. Man känner det i luften. Känner i luften. Det hänger i luften. Våren kommer snart. Så man är lite glad. Lite gladare. Än vanligt. Fåglarna, ser ni? Solen skiner. Så. Det är kråkor som kraxar. Det finns olika ord för fåglar som när de låter och sjunger. Man kan säga sjunger. Fåglarna sjunger. Det kan man säga. Det ska bli kallare igen, säkert, ända till april. Ja, mycket möjligt. Varvsgränd står det. Kråka, kraxar, exakt. Det brukar vara så att man i Sverige, i Stockholm i alla fall, att det blir, först är det vinter, sen är det vår. Vinter igen och det växlar. Vår, vinter. Till april ungefär. Det är ingen snö nu, men det säkert kommer att snöja mer lite längre fram. Sen är det lite snö kvar. Lite snö och massa grus på vägarna. Massa små stenar, en massa grus. Kan man övernatta med husbilen? Vet du det?
till om jag ska gå härifrån. Nu blåser det för mycket. Okej, men vi går dit. Vi går dit. Det blir bättre. Det är ingen fara. Ni kan inte höra mig. Jag förstår. Vi ska gå dit. Ser ni? Det är alltså en hamn. Man säger att det är hamn. Här finns det många båtar. Eller många. Det fanns många båtar. Nu är det bara några stycken kvar. Men på sommaren är det många, många båtar där. Det är många båtar där. Den andra mikrofonen. Jag har den. Jag trodde att det funkade så dåligt. Jag kan koppla in mikrofonen. Det fixar jag. Det blir bra. Det har börjat blåsa. Det blåste inte klockan 10 när vi började filma. Ja, då ska vi se. Oj, här har jag aldrig varit. Jag ska se nu. Vänta lite. Jag har mikrofonen med mig i ryggsäcken. Vi får se om det blir bättre. Här är mikrofonen. Jag har en sån här sladdmikrofon. Så det är en mikrofon. Den här kanske inte är så bra. Den här grejen. Det är inte så bra. Eller, vi får se. Där. Närmare mikrofonen. Närmare munnen. Så att ni ska höra mig bra. Och så kopplar jag in den. I telefonen. Hör ni mig? Det är bättre, sämre. Det blåser även här. Så. Kan ni höra mig? Ni får svara. Jag ser ingenting. Hör ni mig? Nej, vad gör jag? Funkar inte mikrofonen. Vi hör allt, okej. Okej, nu ser jag. Mycket tydligt också. Men då så, men då använder jag mikrofonen. Jag trodde inte att det funkade så bra. Finns det något? Något? Vad är det här? Det här är en träbur. Det här är trä. Någon har gjort en figur här. Det är en som en kvinna. Det kan man se på bröstet. Där är bröst. Så det måste vara en kvinna som står här. Där finns skor. En kappa kanske. Eller en klänning. Och det finns en sjal. En fin sjal. Och en mössa på huvudet. Mycket blås också nu. Vi kan till och med höra andas. Bra. Nej, det är inte bra att ni hör mig andas. Vad ska jag göra? Var ska jag placera den? Alltså, jag är ingen proffs, förstår ni? Jag vet. Jag öppnar kanske jackan lite mer. Så ni så här. Och så kan jag sätta den. Ska jag hålla den kanske så här? Vad ska jag göra? Men okej. Jag går härifrån också. Det blåser här också. Det är ett problem när det blåsigt. Solen skiner. Det är bra. Men när det börjar blåsa, då är det dåligt. För promenader. Regn är inga problem. Snö, inga problem. Mulet, inga problem. Men när det börjar blåsa, då blir det lite problematiskt. Här är det mycket halt. Titta. Nej, här. Här är det mycket halt. Här kan man se att det är is. Det är bara is på vägen här. Det är mycket halt.
Här kan man halka. Här står det 2, 3, 4 cyklar. De är parkerade. Det är någon som parkerar sina cyklar här. Och kanske en motorcykel. Vet inte. Det kanske är en motorcykel. Där borta. Där. Mm. Och en vit bänk. Vi går vidare. Där är det några säckar. En säck. Klicka fast mikrofonen på jackan. Lite längre än tidigare. 10 cm är okej. Okej. Jag måste testa. Här ser ni, det här är säckar. Det är någon som renoverar här. Renoverar. Så det är många säckar med, vet inte, bygggrejer, brädor, kartonger, lite skräp. Byggmaterial. Det som finns kvar efter bygget. Sopsäckar. Mm-hmm. Jag vet inte vad jag ska göra med mikrofonen. Jag bara har den så här. Okej. Det är, ibland blåser det, ibland blåser det inte. När jag går mellan hus. Mellan de olika husen. Då blåser det mindre. Nej, vänta. Så. Man kan... Det är en kvinna som promenerar rastan sin hund. Ser ni, jag går här. Och det finns fönster. Det var bättre förut. Jag vet inte vad jag ska göra. Ser ni, vi går, det här är en gata, en gågata. Och det finns fönster. Det finns inga gardiner på fönster. Och man kan titta in. Jag kan se allt som finns där hemma. Jag kan se allt de har. Det är en, så här, ett hemmakontor här också. Så man kan titta in. Hon rastar. Det hördes som en häst, jag förstår. Det eftersom det är massa grus på vägen. Här är det en butik. Det står det ett skyltfönster. Här finns det olika saker. Jag tror det är handmade eller någonting. Skinnsaker. Skinnjackor. Det finns smycken. Det finns... det där, jag vet inte, det ser ut som fisk. Nej. Lax. Laxskinn. Det här är lax. Stefan skriver om runstenen framför museet. Om du är intresserad finns mycket intressant information från ett universitet i Amerika. Ja, absolut. Det kan, varför inte? Men skicka en länk så kan vi titta. Alla kan titta. Tirsa, har du varit här i den här affären, butiken? Det står, vad står det? Lottas garvferi. Jag vet inte. Men det är alltså... det är saker som är gjorda av olika skinn. Det här är laxskinn. Det här är också laxskinn. Det kostar en så här... Plånbok kostar 850 kronor. Och jag förstår, det är så mycket jobb. Det här är en fluga i fiskskinn till fiskaren. 850 kronor. Och skål... Av barkgarvad. Gravad kanske.
eller garvad, jag vet inte vad det betyder, förlimmad nöthud och barkgarvat strutsskinn. Usch. Det låter jättesvårt. Det är någon som gillar sånt här. Garveriet. Kan vi se garveriet. Garvat, garva. Att garva. Garveriet håller öppet efter överenskommelse. Ring. Telefonnummer Lotta. Så att man ska ringa så kommer de och öppnar. Det är ingenting. De har inte öppet hela tiden. Utan bara om du vill. Om du vill köpa någonting eller titta. Så kan du ringa på telefonnumret. Och komma och titta. Intressant. Du kan gå och handla med oss. Vindstilla i affären. Graveri, man behandlar skinn. Mm, exakt. Men i affären är det även mycket folk. Och jag vill inte filma andra människor. Det är inte bra. Så jag kan inte gå in i en affär riktigt. Här kan vi se. Vad kan det vara? Det står kock. Kock, kök, källare. Kock, kök, källare. Sigtuna event, Stora gatan. Det är stängt överallt. Okej, vi går in här. Mm-hmm, det var det intressant. Det är alltså många, många gamla hus här. Undret är inte att flyga i luften eller att gå på vattnet utan att vandra på jorden. Undret, ett under. Mm. Där står det en röd hund, eller? Det är en hund. En röd hund. Det måste vara en restaurang. Vi kan gå och kika på framsidan. För det här är baksidan. Vi kan gå och titta på framsidan vad det är för något. Här är Stora gatan. Var är vi någonstans? Aha. Det där var långgatan. Vandrar på jorden, ja. Det är det som är under. Ett under. Redovisnings. Damando. Auktoriserat. Ser ni? Auktoriserad. Nej. Auktoriserad. Redovisningsbyrå. Damando. Det är ingen restaurang. Damando. Nej, vänta. Så, nej. Hur kan man... Ah, så, bra. Så, vi fortsätter vidare. Vd gör en redovisningsbyrå. Titta här, den populära gården. Där det är en man, en make och en fru. En maka. Man säger en fru och en man. Man säger att det är en maka, en make. Oj. En maka och en make. Makan har en gavel i handen. Och mannen eller maken har en flaskan i handen. Och där var det den här fisköga igen. Fiskögat. Det är en parkering. Och det brukar vara många bilar här som vill parkera, men det är för lite plats. Så det kommer bilar och de kan inte parkera.
De hittar ingen plats. Så den här blåa bilen har ingen plats. Och det var en röd bil som såg att det inte fanns någon plats. Så den röda bilen svängde till höger. Och där har de parkerat. Det är också ett alternativ. Det är för de som vet. Så det är bra för mig. Nu vet jag också. Och den här bilen, den blåa bilen, den kan inte parkera här eftersom det är fullt på parkeringen. Det finns alldeles för många bilar som står redan parkerade. Och där också, ser ni? Man får inte parkera där. Men de står där. Ni får... vi ska se nu. Stefan, du kan absolut skicka information om stenen eller om museet. Vad du har om stenen kanske. Och det är intressant för mig. Jag har intressant, men jag kanske borde först börja med att läsa den här informationen. Det är säkert många bra fakta här också. På SVT går serien om Sverige. Mycket bra program. De pratade om Sigtuna där också. Historien om Sverige. Okej. Okay. Det ska vi titta lite närmare på. Vi ska titta lite närmare på. Det betyder att jag ska kolla. Jag ska kika på programmet. Historien om Sverige. Och då blir det som tips till andra. Om man vill lära sig lite mer om Sverige, då kan man titta på olika program. Historieprogram, historiska program som handlar om Sverige. Ser ni, den här parkeringsplatsen, det är bara en timme. Det är en timme. Man kan parkera här bara en timme. Men många kommer hit för att handla på Systembolaget eller för att promenera. Men då är det bara max en timme man får promenera. Eller om man vill träna, det finns gym, man kan träna på gymmet. Så man kommer hit och parkerar om man vill handla, träna eller promenera. Och det är max en timme. Det är max en timme. Det känns lite konstigt. Så är det bättre. Tack så mycket. Ja, jag svarar Stefan, det blir bra. Jag kan svara på mail. Jag svarar på mail, det blir bra. Så, vi tar... Där var det Systembolaget, det är här alla handlar. 235 tittare. Det var ju trevligt. Jag gillar när det är många som tittar. Det känns som att vi är många här, kompisar, som promenerar tillsammans. Jag är inte ensam, utan jag är tillsammans med er alla. Det är roligt. Här är det en bokhandel. En affär där man kan köpa böcker. En bokhandel. Det finns många. Det här är stora gatan i Sigtuna. Och det finns många små butiker. Små kaféer. Restauranger. Det finns en biograf. Bio. Man kan gå på bio. Titta på bio. Som Gamla stan. Exakt. I Stockholm finns det Gamla stan. Där man kan promenera. Det är den gamla delen av Stockholm. Och här är det stora gatan i Sigtuna. Precis som Gamla stan. Det är samma som... Okej, ni pratar med varandra. Här finns det ett bageri. Så en kafé. Eller vänta. Ett kafé.
ett bageri, också ett. Den här affären är också, titta, eller det är inte affär, Godt Köpshandel. Jag tror det är bara som ett museum, tror jag. Det är ett hus, men ja, det är ett museum. Ni kan inte se, men det är ett museum. Vad bra. Jag glömmer inte att trycka på like, eller vad heter det? Gilla-knappen. Svenska gilla. Där finns det ett café. Många blandar ihop café och kaffe. De har också en uteservering. Här. Man kan sitta ute och dricka kaffe. Och man kan sitta inne också och dricka kaffe. Det är ganska trevligt här på uteserveringen. Här finns det Sigtuna nagelstudio. Så man kan fixa sina naglar. Har ni sett mina naglar? Behöver jag fixa dem? Tror ni? Vad tycker ni? Ska jag fixa mina korta naglar eller inte? Titta vad fint. Mysigare. Jag kan tänka mig. Men det finns alltså många kaféer här i Sigtuna. Och alla de är jättemysiga. Så om det inte finns någon plats på något annat kafé, så kan man komma i ett annat kafé. Man kan välja vilket kafé som helst. Stackars Barbara har ont i huvudet. Det är inte så trevligt, eller hur? Mina händer är också röda med en kyl. Exakt, de blir röda, men det är ganska varmt. Fokus på dem. De är lite gula, lite röda, lite rosa. Korta, tjocka fingrar. Ja, jag vet. Så titta vad mysigt. Här solen skiner också. Och jag har små händer, exakt. Solen skiner, här kan man sitta i solen. Det är trevligt. Det är jätteviktigt i Sverige att hitta en plats där man kan sitta i solen. Jag tänkte titta lite grann på den här skylten. Det är en skylt. Vi ska se nu. Det står 100% veganskt och glutenfritt café. Frukost, lunch, fika. Dagens lunch. Tofubollar med kormasås och ris. Dagens soppa. Spinat, ingefära. Måndag, tisdag, torsdag, fredag 9-17. Lördag och söndag 10-17. Så på onsdagar är det stängt. På onsdagar. Ska se nu, vad är det ni skriver? Aha, godsköpshandel är inte ett museum, utan en butik för goda köp. En slags billighetsaffär. Aha, billig affär. Där man kunde hitta det mesta. Allt från kalsonger till kritor. Men det var säkert förut. Det är ingenting som är nu. För att nu är det något helt annat. Det finns ingen affär där inne längre. Nummer 7. Det ska vi se. Risk för snöras och istappar. Inte nu längre. Men ja, det finns alltid risk. De skriver den här skylten. Det är en skylt. Det är en varningsskylt. De varnar. De varnar för att det kan hända. Att det faller ner från taket olika saker, alltså is och snö. Där finns det en stege, ser ni den där stegen? Det är en stege där borta. Jag
vet inte varför de har det. Men, här finns det en massa brevlådor. Titta, en brevlåda, många brevlådor. Många olika. Jag tror det är till olika... Det här är till Sigtuna Gelato. Det är en glass... ett glasscafé kanske, en glass. Här finns det salong, cykelfix, café, en affär, en annan affär. Och vi vet inte vad det är för något. Så det är många brevlådor, en brevlåda till varje affär kanske. Var det en rolig katt? Jag såg inte. Men ni är observanta. Jag kan säga att ni är observanta. Ni ser allt. Jag kan säga att det doftar mat här. Jag går runt och det doftar mat. Det luktar. Luktar kan man säga när det luktar. Eller stinker. Det finns tre verb. Dofta, lukta och stinka. Dofta, det är bara gott. Det doftar gott. Är jag hungrig? Nej, jag är inte hungrig. Jag har precis ätit frukost. Dofta gott. Sen lukta. Det kan vara lukta gott. Oh, det luktar gott. Eller, det luktar dåligt. Och stinka. Det stinker. Det är bara dåligt. Och här luktar gott. Det luktar mat, kan jag säga. Det luktar mat här. Ser ni? Nej. Ser ni? Nu blåser det inte, men det blåser ibland. Jättemycket även här i Sigtuna på Stora gatan. Så man måste gömma sig. Jag måste gömma mig med alla mina mikrofoner och kameror. Här är det cykelfix. De fixar cyklar. Frukost med en stor kopp kaffe. Samma procedur, exakt. Två stora koppar kaffe kan jag säga. Kolla här, det här är däck, cykeldäck. Och det här är broddar. Nej, vad heter det? Dubbar. Det här är dubbad. Cykeldäck med dubbar, precis som bilar. Dubbdäck. Man säger att det är dubbdäck. Det är bara så man kan cykla på vintern i Sverige. Det måste vara dubbar. De här är säkert de bästa. Det är bra och stora dubbar. Köp två dubbdäck. Gratis montering. Spara 450. Så om du köper dubbdäck här, då kan du spara pengar. De kan montera gratis. De kan gratis montera dina däck, dubbdäck. På min cykel har jag dubbdäck. Så jag när jag tittar vilken liten hund. En superliten. Sitter och väntar på sin husse. En husse, det är en person. En man som har hund till exempel eller katt. Så husse. Och en kvinna heter, en kvinna som har en hund. Heter det också husse? Jag är inte säker. Jag väntar utanför exakt. Här är det godis. En godisaffär, godis, mycket godis. Olika slags godis. Husse, det är en matte, ja. Exakt. Vad bra, ni hjälper mig. Jag lär mig också svenska, förstår ni? Jag är inte svensk. Och det är också så att jag jobbar som lärare på skolan. Och det är alltid något jag inte kan. Eleverna frågar och jag säger, jag vet inte. Så tittar vi tillsammans. Då blir jag också bättre på svenska. Jag har blivit mycket bättre på svenska
alltså på jobbet kan jag säga. Bildkvaliteten blev sämre när jag bytte mikrofon. Mm, är det bättre nu? Men det är dags att sluta i alla fall. Kolla här. Jag ser jättebra. Jag ser att bildkvaliteten är helt okej. Hur snabbt talar ni egentligen med oss? Extra långsamt. Jag talar långsamt. Jag försöker. Jag tänker hela tiden att jag måste tala långsamt. Och jag talar med pauser. Långsamt och med pauser. Kolla här. Det här är kottar. En kotte, många kottar. Och här finns det en gigantisk kotte. Titta, här är min hand. Så den här kotten är gigantisk. Den är jättestor. En jättekotte. Och en snögubbe som vinkar. Okej, hörni, klockan är mycket. Kolossal kotte. Mm. En jättekotte. Gigantisk. Att du skulle... Vadå, Stefan? Du vill att jag ska prata normalt med er? Jag tror inte det funkar. Jag måste prata långsamt. Jag pratar snabbt i vanliga livet, men inte med elever. Okej, hörni. Klockan är 11 och vi ska avsluta vår promenad. Ett stort tack till er alla. Tack för att ni skriver era kommentarer och pratar med mig. Jag pratar med er. Ni pratar med mig. Jag pratar muntligt. Jag berättar muntligt. Muntligt. Ni pratar skriftligt. Ni skriver. Muntligt och skriftligt. Okej, hörni. Vi ses nästa lördag. Vi ses nästa lördag. Vi ses om en vecka. Ha en fin helg. Och ha det så bra. Krya på er, de som är sjuka. Och vi ses. Hej då!